Vad har du gjort idag då? Pillat naveln. Okej. Det är det. Min julfot. Jag har ingenting med någon. Oh shit, kolla min kind. Oj då. Vad har du gjort där? Vad har du gjort där? Slå mig inte. Nej. Lova. Jag har bara tagit min näsan precis. Okej. Nej! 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 Min näsa. Slå med näsan. Hårdare. Hårdare då. I'm sexy, I know it. Vet du vad det här är? Här kommer en till i alla fall. Ja, jag vet. Vet du vad det är? Men här kommer en till. Den är skev. Perfekt idé, hejdå!